God morgon internet! En sak idag ska handla om att jag fick ett mail från Nokia Health igår om att de plockar bort en funktion från min våg. Min våg som står inne i badrummet. Och de plockar bort den funktionen som gjorde att jag köpte just den vågen från början. Funktionen är Pulse Wave Velocity, alltså ett sätt att mäta hälsotillståndet på, på hjärta och, och kärlsystemet. Och det handlar, kortfattat så handlar det om hastigheten som blodet rör sig i, i ådrorna och jag har pratat lite grann om det tidigare. Det är en superhäftig funktion och det är ett jättebra mått. Men eh, Nokia plockar alltså bort det ur min, ur, från min våg. Eh, när jag köpte den vågen så köpte jag den från ett företag som heter Withings, ett franskt företag som senare då har blivit övertagna av Nokia som är ett, ett finskt företag. Och redan där kan man ju se att det skedde liksom en, en, en överföring av min part i andra änden. Jag köpte den från ett företag och sen helt plötsligt var det ett annat företag som var min, min part. Och det som har hänt nu då det är att Nokia som förmodligen kanske är lite mer nervösa av sig än vad gamla Withings var, som ju var lite mer av en startup kanske. Har kommit fram till att den här Pulse Wave Velocity funktionen, att den inte kan räknas som bara wellness utan att man kliver upp lite grann i den här regulatoriska skalan och förmodligen då blir det någon slags hälso eller sjukvårdsenhet istället. Och då menar man att FDA kommer att kräva andra, eh, andra licensieringar eller certifieringar av oss. Och det här är alltså ingenting som amerikanska FDA, Food Drug Administration har, har gått till Nokia och sagt att det här måste ni fixa. Utan det här känns som att det är Nokias egna jurister som bara har liksom fått kalla fötter typ och Nokia de, de har gått ut med en, en sån här FAQ, frequently asked questions, där de bland så så kan jag refuse or opt-out of the software firmware update which removes Pulse wave velocity feature? Nej det kan jag inte säga dem. nej tyvärr. Det här kommer vi att tvinga dig att, att acceptera. Så att, och jag kan liksom inte koppla bort min våg ifrån internet för då slutar ju allting annat fungera. Då är den ju världens dummaste och dyraste våg. Och det här är en komplicerad situation jag köpte uttryckligen den här produkten för just den funktionen och nu plockar man bort den. Och det är klart att Nokia säger att man, att man är villig att kompensera mig så att en, en våg som är 80 dollar dyrare än nästa Nokia-våg utan den här, just den här funktionen eh, då kompenserar man mig säger man med, med 30 dollar om jag, om jag vill ha och det är 30 dollar som jag kan handla för till Nokias sajt. Det är inte 30 dollar i handen utan det är 30 dollar att handla Nokia-prylar för eller så kan jag, kan jag skicka tillbaka vågen och få pengarna tillbaka då kanske inte de pengarna jag köpte den för eftersom jag har importerat den utan de pengarna som den just nu säljs för i Sverige. Ja, det där är komplicerat och det är inte speciellt bra. Och det, här är inte, det här är inte isolerat, den här tanken den får vi inte tänka isolerat till den här Nokia-vågen. För vi har ju sett det här hända tidigare och ibland älskar vi när hårdvaran får nya funktioner på grund av uppdateringar. Det är ju så vi är vana vid att se det, eller hur? Helt plötsligt så kan min, min kamera här, min, min Sony A7R2 helt plötsligt kan den göra nya saker för att det kommer en, en mjukvaruuppdatering till den och det gillar vi. Och, och ibland är det exceptionellt som när, när Tesla eh, under den senaste orkansäsongen här i USA helt plötsligt lät bilarna med det svagare batteriet få få kapacitet som de bilar som hade köpt det större batteriet. För det visade sig att det var bara mjukvaran som skilde mellan de två batterityperna. Så att folk kunde fly från Kalifornien, eller förlåt ifrån, från Florida. Eh, och i, ibland så studsar vi på, på det här med att, att våra hårdvarutillverkare in och petar i vår mjukvara. Som när, när Kindle, Amazon plockade tillbaka en del böcker ifrån Kindle av rättighetsskäl. Så jag kunde alltså, köpt och betalt för en bok, var halvvägs genom att läsa den i min Kindle enhet och helt plötsligt försvann den för att det visade sig att, att Amazon hade inte rättigheter att sälja den boken. Och vi har sett det här tidigare men jag tycker det här är nog det mest fraglant, frag, flagranta exemplet hittills på hur, hur knaset det kan bli. När just den funktionen som jag köpte vågen för dras tillbaka och försvinner. Och jag tycker att de alternativen som jag erbjuds de är inte speciellt lockande något av dem. Mest sur är jag nog på att FDA har ju inte redan gått till Nokia och sagt att det här måste ni fixa utan Nokia väljer att göra det själv. Och det tycker jag är fejkt. Ni finns i Finland Nokia. Ni kunde gott tagit lite strid emot, mot FDA i USA här. Ni kunde gjort som 23 and me gjorde när FDA gick efter dem. Att liksom försöka hålla emot lite Nej. Det här är komplicerat och det är besvärligt och vi behöver nog fundera mer över det här. Vad är det egentligen vi köper ja när vi köper en hårdvara där det finns liksom mjukvaruberoenden eller leverantörsberoende som följer med oss in under hela den här hårdvarans livscykel. Inte okomplicerat. Vad som däremot är, är okomplicerat är mitt samarbete med Bredband2 som gör den här sändningen möjlig. Tusen tack till vännerna på Bredband2 för att ni har gått in i ett partnerskap med Ensock idag. och att ni hänger med oss här under hela våren. Och tack till er som tittar för att ni hänger med och kommenterar och tycker till om den här Nokia-vågen. Kom gärna tillbaka imorgon.